Men jag ska vara mannen. Öppna dig. Öppna dig bara. Jag vill ju få klappa för att du ska gå ner. Är det höger eller vänster? Höger va? Vänster. I don't know. Skriven whatever. Blondie någonting. Oh, thanks. Oh, thanks, du vet så mycket för mig. Ja, din är liksom. Men den där kvarten har betydligt mycket. Det är så. Jag lämnar att du har tillskutt. Ja, jag tar det. Jag tar det. Jag lämnar att du blir omdelat året hemma själv. Jag lär mig mycket om dig. Vill du gifta dig med mig? Självklart. Hela två minuter. Okej, kör. Ja, jag vill också. Du får bli min nu. Hela två kan vi kyssas? Vi är muslimer, vi kyssar inte på mig nu. Nej, du är fel. Det blir för mycket liksom som det här. Oh my god! Njut av de här sekunderna. Det är faktiskt 120 sekunder. Är du svart sjuk och så? inte riktigt. Okej, okay, bra. Så här kör vi på. Ja, och sen lär vi känna varandra. Ja, ja, ja. Men slut liksom. Ja. Absolut. Jag är ganska bra med slut faktiskt. Hur känns det i förhållandet? Nej, men jag har inte haft något liksom. Man kan liksom bara vara sig själv. Jag känner inte dig, men jag kommer vara mig själv liksom. Ja, men det är bra. Känns nice ändå. Och jag känner att varje gång du säger något så lär jag mig något nytt liksom. Ja. Och jag har med. Du repeterar det liksom. Ja. Ja, det är mycket som händer nu. 60 sekunder kvar! Skål! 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 Med två plantor! Vi har precis haft ett frieri! Du är ett plant, alltså du är inte bi och så. Det är bra nej, att heta. Nej, jag heter då. Vad fan menar du? Visste du inte? Nej. Alltså tjejer och sånt där, det är bara äckligt liksom. Alltså riktigt, men riktigt, alltså det där är liksom. Det smittar ju. Jo ja, men det finns vaselin. Sant. Allt som smittas nästa. Jag ger ett löfte nu de sista 15 sekunderna. Ja. Va? Jag har inte tagit i 15 sekunder! Yes! Score! Hallå älskling. Ska vi ta ett rum eller? Slut! Men det kan ta det. Vänta, vad kom kände jag va? Ja, det var skitbra! Ja, faktiskt. Är du med? Ska du ligga som vänner nu då? Ja, jag ger faktiskt fingret. Ring henne tillbaka. Men brukar man inte göra slut för att en av dem har varit otrogen? Nej. Jobba. Jag bara, jo, mina relationer har varit så. Men... Ja, fast du har varit fin, ju. Jag tror det. Alltså, det är du som har varit otrogen. Nej. Har du blivit bedragen eller bedragit? Jag har blivit bedragen. Okej. Beklagar. Alltså jag vet inte vad man säger, men man fick in liksom hela så här typiskt lesbiska förhållandet på några minuter här. Ja, men jag känner bra. Jag tror vi har upplevt ganska framförallt. Vi skiljer oss. Så, klart. Vi brukar inte vara så bra. Jag vet inte vad som har att skilja sig. Det var lätt att skilja sig. Inte på det sättet. Klart, klart, klart. Ska vi ha en vekas? Nu kör vi fan och jag är döpa! Vill han ha mina tårna? Nu kör vi! Det blir grejer. Hur tog det slut nu då? Jag blir döpa! Oj, jag har inte döpa! Jag har på min Facebook då! Döpa! Singel! Ready to mingle! Jag har inte döpa! Vad fan sattar jag? Se, missförstånd! Det är typiskt också. Alltså, jag ska bara... Va? Jag är offret nu. Så ja, men på det är jag som är offret. Alltså, det här historien har två sidor. Jag som är offret. Nej, jag. Nej. Jag som är offret. Nej, det här är inte grej alls. Lite svag, va? Ja. Jag känner att om jag dricker ska
kanske jag gråter för dig eller så. Ja, oh, jag vet, det är lätt att bli det blandat. Så. Nej. Kan jag få bara lite? Ja, kanske. Du får en mig. Ja. Se, man kan inte umgås med sina ex. Det blir bara jobbigt. Nej, jag klarar inte heller av det. Nej, det blir jobbigt när ni sitter bredvid varandra. Ja, det känns inte hemma. Det var det jag var ute efter. Nu är det slut! Jag vill bli av med honom. Då har jag bara kepsen kvar och hämta. Det betyder att jag måste ha kepsen på mig sen. Annars ska jag. Ja, men gör du det? 25, 24, 26, 27. 26. Ja, det. Ah. Okej, nu tar vi köttet då. Skålarna. Skål. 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 Kan inte alla säga skål? Ja. Det var äckligt. Men, så säger man ju inte. Jo, jag mår illa bara sina namn. Du gillar inte Fireball va? Nej, du har druckit det för mig. Nej, men alltså, jag drack ju tre klunkar typ. Hon är rädd att känslan ska komma fram. Kan ni gå på Greta som gör det? Känslor och kanelsmak. Nej, jag ska fan hem. Känslor med kanelsmak. Jag ska gå ut imorgon. Det gör vi också, men alltså... Men det gör vi också! Sluta vara så pussy whip. Ja, inte skeppa nu. Ja, man lever en gång i livet. Ska jag säga att... Okej då. Ja, man inte blir återuppstått. Okej. Skål för det! Skål med kaffe! Jag är nykter! Det är riktigt, det är sorgligt. Ja. Nej, jag ska vara nykter. Jag ringer då. Sluta pusha mig och dricka, du ska pusha mig inte dricka. Är hon ens på väg eller? Jag vet inte vad. Det var fett länge sedan som du sa till. Alltså,